Kalau sextini yu, berek na utan rek nare, iyan, sarwi o, sarwi, tre fjerde delar, divi darad med, fira hundre delar. Hvis jeg tar bort den, jeg forstår ikke den. Divi darad med, jeg skulle ha sagt der. Sarwi tre fjerde delar, og sen multiplicerar vi, så sen inverterar vi, heter den, sju fjerde delar i stedet. Så har vi 21, 16 delar. B. Har vi 4 dividerat med 16 tredjedelar. Lika med 4 multiplicerar med och sen inverterar vi den. Så 3, 16 delar. Det finns 1 där. Har vi 4 multiplicerar med 3 genom 16 blir det 4 multiplicerar med 4. Så har vi 4 blir 1, så har vi bara 3 fjärdedelar kvar. C. Har vi 16 genom 3, multiplicerar med, dividerar med 4. Eller? Förlåt. Kanske det är första gången ni ser att jag använder den. Jag använder den här. Dividerar med 4 är lika med. Vi har 16. Tredjedelar multiplicerar med, det finns ett som en nämnaren just nu, så inverterar vi den så har vi en fjärdedel, inte inventerar. Så 16 är 4 multiplicerar med 4, vi har 1, det struntar vi i just nu. Sen vi har 3 multiplicerar med 4, 4 blir 1 så har vi 4 tredjedelar. D, då har vi 5 sjättedelar. Dividerat med 7 tredjedelar. Så har vi 5 sjättedelar, multiplicerar med, inverterar vi den, 3 sjundedelar. Så 5 multiplicerar med 3, 6 är 2 multiplicerar med 3, och sen multiplicerar med 7. Den här blir 1, så har vi bara 5 fjortondelar.